Hej, Julia Sim här och välkomna tillbaka till Sims 4 100 Baby Challenge part 34. Och idag ska vi åldra lilla Emma. Vi ska föda vår bebis och vi ska också troligtvis, som jag tror att det blir, att åldra Kristina här. För hon är redo till att bli en gamling, men hon kan inte bli en gamling ännu förrän, för att hon är gravid. Så ja, vi kanske ska göra det då. Och det betyder att då nästa gång... Det betyder att Emma ska ta över vår lilla challenge här. Det är ganska sad, tycker jag. Ja. Barnen håller på att göra sina läxor. Och vi har en weird kill i vårt hus som det verkar som. Vem är du? Robin Dahl, okej. Okej, vad säger Robinson? Du kommer försöka diskutera med din kompis här som du vill ta hem nu då. Istället för att han ska sitta och använda vår dator. Ja. Är ni båda klara för skolan? Nej, du behöver få upp en nivå. Det är motorisk, så då får du komma hit och lek pirat. Är du klar för skolan? Yes. Hej, du är en A! Oh my god, han har blivit en A. Det betyder att vi ska åldra honom idag också, eller imorgon. Vi måste hinna åldra honom idag. Det betyder att när du är klar med det där ska du komma ner och baka en tårta. Lägg under den här maten. Okej, nu kommer det hända mycket här på en och samma gång. Vi ska baka en tårta till hålla honom. Ordningstårta! Vänta. Så, nu är Mikael lite bättre. Vi ska baka en tårta till honom. Och... du är klar för skolan. Yes, du behöver få lite kul. Men du ska gå och träna. Men du kan först få titta. Eller du kan få leka. Ah, okej, du är visst där. Kan du snälla typ gå hem, Mikael? Du är trött och utmattad. Och snälla bara gå hem. Gjorde du klar din läxa? Nej, men du kan få titta på tv lite mellanåt. För att du är... Hon har gjort ditt mästerverk. Yay! Det betyder att ni pratar. Alltså, kan du snälla sluta på datorn, Robin? Vad ska du göra? Nej, gå, hör du. Gå och titta på tv. Maybe. Gå och titta på tv. Tack. Du är här ute och leker. Vänta, måste jag fixa en sak. Sådär. Så ja. Så. Nu så. Yes. Jag måste bara justera lite ljudnivån. Okej, nu kan du gå hem. Tack. Hej då, Mikael. Det var trevligt att du kom, men nu behöver du gå. Tora tittar på tv. Efter att hon gjort det kan hon gå på toa. Alla mår bra. Du sitter här uppe och pratar med din kompis. Alltså vet du vad, kompisen? Om du tänker vara sådär liksom elak och bara sitta och spela, så kan du gärna bara gå hem och kan typ gå och titta på tv. Kanalsurfa lite. Du har tillräckligt mycket kul redan. Det var för räcka. Nu måste du gå och göra din läxa. Och sen... Ja. Efter att du gjort det kan du gå och träna lite. Yes. Kristina håller på att fixa datorn. Yes. Här kan vi ta med oss ner. Så. Och vi kan ta och slänga åt henne. Lägg till födelsedagsljus. Och du, min kära vän, kan få komma och blåsa ut tårta. Sådär. Sådär. Nej. Och blås ut ljus. Kom och blås ut ljusen och bli en tonåring. Vad har hon på sina fötter? What? Vad har du på dina fötter, hör du? Okej. Det är bra att vi åldras nu så vi kan ta ändra din stil för att någonting har hänt med den. Okej. Abbe. Han är aktiv. Så då får han vara en bodybuilder. Han får bli en bodybuilder. Så då kan han också vara en brosim. Allt inför sport. Och så kan han kalla till bords. Kristina, varför du gått och lagt dig? Nej, tack.
Ja, men toaletten. Varför har alla gått och lagt sig? Varför sover du borta på en parkbänk? Kom och ta en bit av tårtan. Blev du klar? Nej, du har inte fått upp den till nivå 3 ännu. Ja, har vi ingen djungelgym på vår gård? Nej, vet du vad? Vi köper ett. Vi köper ett djungelgym just nu. Så våra barn kan ha ett. Barn. Och typ här. Ja, här. Oh my god, man kan ha olika färger. Och vi ska ha en mörk. Så ställer vi den. Men nej. Där. Så. Yes. Done. Så han får springa ut och leka. Imorgon bitti före skolan är. För det är skolan imorgon också, eller? Ja, oh, det är måndag då. Håller riktigt aldrig koll på dagarna. Abbe, du har fortfarande inte gjort din läxa nu. Så du får, efter det där får du gå och göra din läxa. Kristina, ät upp din mat fort. Efter att du ätit upp den här tårtan får du gå upp och mata din bebis. Byta blöja. Sen får du gå och lägga dig. Efter det där får du gå och lägga dig. Efter det får du också gå och lägga dig. Och, alltså, har inte du tagit någon tårta? Bit. Ta en bit tårta och sen får du gå och lägga dig. Så att jag kommer tillbaka imorgon bitti när alla har vaknat. Så då har några barn vaknat. Tora har vaknat och Kristina har vaknat. Och Tora ska gå ner och ta lite frukost och sen ska sätta sig och kolla på tv. Du har väl inga extra uppgifter va? Jo det har du. Så efter att du har ätit din frukost och kollat på tv ska du göra dem. Du kan fast också vakna upp nu. Du ska ta och ta bort lite dålig mat från kylskåpet också. Det där är ingen dålig mat, nej. Du kan komma hit och använda toan. Ta en dusch. Har du några extra uppgifter då? Gör dina extra uppgifter. Och komma och ta lite frukost. Och efter det kan du komma ut och leka med den där. Kristina, du kan komma ut och ta hand om din gård. Vattna och skörda allt. Den har blivit så himla stor nu så att det tar typ ganska länge för dem att få den klar. Hon är gravid. I tredje trimestern kan föda när som helst. Idag ska vi även åldra Emma som just nu gråter. Vi kommer Emma. Vi kommer. Vi är så gravida. Det är helt sjukt. Nu mår i alla fall alla barn bra. Alla är glada. Hon står och duschar. Du står också och duschar. Alla står och duschar. Sen då när Emma, som jag tror ska ta över challengen. När hon ska ta över challengen så ska vi inte bo kvar här mera. Utan jag tänkte att vi ska ta och flytta så vi får typ en ny start. Med den nya övertagaren. Och de här ska jag också fixa. Vi är bara på Robin nu. Jag ska fixa alla de här bilderna. Så vi får alla. För jag vill helst få bilder på alla barn vi har. Alla, och då menar jag alla. Och det kommer bli många. Ja. Robin. Ta lite mat och ät. Ta lite mat och ät. Och han måste börja skynda sig om han ska hinna få någon frukost. Du får se, du har sett klart på tvn. Du, efter att du gjort det där, får du gå runt och städa lite. Och efter det får du komma och åldra. Så, åldra. Spela inte Laman sover. Va? Oh, okej, okay. Fuck it. Oj, där svärde jag visst igen. Okej, okay, nu får du ta och börja skinna på dig lite här. Du håller på att göra din extra uppgift. Du håller på att äter. Det betyder att alla kommer hinna må bra tills det är skola för dem. Du kommer dock inte ha hunnit äta frukost. Ja, ja, du hinner väl typ äta i skolan sen om mat. Hoppas jag. För nu ska barnet i skolan. Så när du har ätit klart och när du har klart din extra uppgift som jag tror inte att du kommer hinna med. Jag tror inte hon kommer hinna med den. Hon kan försöka. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Han är klar, nu går de två till skolan. Du går till skolan, du går till skolan. Och nu får du också börja ta och skynda dig. Och börja gå till skolan. Och Kristina.
Hon håller på att gå runt och fixa huset. Hon tar alla tallrikar. Kom igen nu, Tora. Okej, bra. Nu går också Tora till skolan. Typ en timme sen, men ja. Det är någonting i alla fall. Där kommer Tora. Kom igen, Tora. Du hinner. Spring till skolan. Och nu ska vi gå och åldra Emma. Och sen vill jag gärna bli gravid och föda vårt barn. Oh my god. Emma får vara ett konstnärsunder och hon får vara munter. Nej, typ alla barn är muntra. Konstälskare. Ja. Oh my god, vad fin. Ej, Emma är blond. Oh my god, Emma är blond. Hur många barn har vi som är blonda? Jag tror inte att något av våra barn är blonda förutom Emma. Vänta, Emma, vem är din pappa? Han, Gustav, brevbäraren. Han var blond. Oh my god, Emma. Vi ska ta och... Jag tror vi tar och ändrar klädstilen nu. Jag är så taggad på att ändra hans. Och vi har fått räkningar. Usch. Jag gillar inte räkningar. Oh my god, yes! Vi har fått ett blont barn. Typ den enda blonda barnet vi har. Det här ska bli intressant. Okej. Okay. Kristina. Emma. Emma. Wow. Dem eyebrows. Hon har bruna ögon och är blond. Det ser så konstigt ut på henne. Vi ska hitta ett par fina ögonbryn till henne. Det måste typ passa henne. Jag vill dock inte att hennes ögonbryn ska vara blonda. För det ser... Okej, nej, de kanske måste vara blonda, annars är det men kanske inte så blonda. Så där får de vara. Så de syns. Så där. Okej, hennes hår. Det är väldigt snyggt, jo, det är det. Men det passar inte riktigt. Alltså, jag kan inte bara släppa tanken av att hon är blond. Det ser så annorlunda ut bara. Åh gud, nej. Det här kan bli svårt att hitta en frisyr till henne. Typ den där. Yes. Okej. Oh my god. Ja. Cozy. Inga strumpor, tack. Skor. Såna där. Och så måste du ha typ... du måste ha några byxor på dig. Det måste du ha. Hon får ha leggings på sig. Nej. Svarta. Oh my god, vad gullig. Och något smycke måste hon ha på sin arm. Hon är ju trots allt ett barn, så att... Ja, vad gullig hon blev. Okej, vi bara kör igenom det fort här nu. Oh my god, vad fin. Yes. Du har den där. Så, outfit. Vi bara tar någonting... Den och typ så här hel kropp då. Inte. Ah, det här är idrott. Det här är inte alls sovkläder. Oops. Okej, idrott. Den. Dom. Och dom. Dom. Yes. Sov. Sov outfit. Då ska du ha den här. Vänta, va? Ja, den där. Men inga skor, tack. Här kommer vi som är get together. Nightgown, typ. Okej, jag kan inte så bra engelska. Lyssna inte på mig. Och typ party. Typ den där. Party in the house, yeah. Yes. Och simma. Ska du ha simkläder? En baddräkt. Just så. Och nu ska vi också ändra dina kläder. För du åldrades just. Okej, den ser faktiskt inte så dålig ut. Det är bara skorna. Din näsa ser extremt roligt ut dock. Just saying. Då, vi ändrar ditt hår nu också. Den här är det här klassiska bruna håret. Nu har vi fått massor med nya hår. Den där.
Så. Skorna också, ändra dem. De typ. Nej, usch. De. Yes, här har vi honom. Sovkläder. Wow, wow. Wow. Han går in all orange. Damn. Vad har hänt med din överkropp? What is this? Vad hände? Förlorade du eller? Okej, du får börja träna. Kristina. Ja, Kristina. Klar. Alltså va? Han där måste börja träna i alla fall. Det är någonting som är säkert. Så. Vi är tillbaka. Gå och använd toaletten och gå och ät någonting, Kristina. Du är hungrig. Oh damn. Ta allt sånt där. Du är också hungrig, så du får också när jag tar allt att äta. Men du ska inte ta äta en tårtbit. Okej, så tack. Lite laggigt spel bara, eller? Sen får vi ta och göra din läxa. Och du måste få upp en nivå till 2. Då är det enklast att bara sätta dig och spela på pianot. Hehe. Sorry, men du kommer få sitta där typ hela dagen nu. Yes. Hej. Hörni, nu kommer jag på en sak. Nu när Emma är blond så är det jättebra. För då betyder det att den nya generationen av The One Hour Baby Challenge kommer mest vara blonda. För nu har de mesta varit liksom mörkhåriga. Det betyder att den nya generationen av barn, av våra barn, kommer ha mera ljus hår. Yes! Tack Emma för att du blev blond. Det här kommer bli mycket roligare nu. Ja, det finns inte så mycket mer att göra just nu. Vi väntar bara på att Kristina ska föda sitt barn. Och det tar typ evigheter. Alltså hon kan gärna ta typ föda nu, Kristina. Liksom, du kan... Det är okej, föd nu bara. Vi har suttit och väntat på det nu hela tiden. Jättelänge. Vänta, va? Okej, vi har det gratis alternativet. Vem vill lägga någonting? Joaquin Le Chien. Din pappa. Nej, alltså jag orkar inte med gissarisen. Ja, Kristina. Du ska behöva komma och laga det här sen. Och typ alla har gjort klart sin läxa. Yes. Du behöver inte gå och lägga ner nu. Och det där är inte din säng heller. Din säng är här borta. Här ska du sova. Tora, vad har du gjort nu? Ja, du trollar säkert formen. Emma. Kan de tvätta handfat? Nej, det kan de inte. Vad skulle Emma kunna ta och göra just nu? Hon skulle kunna ta och... Fast leka. Du kan leka där. Kristin håller på att skriva sin bok nu. Den är snart klar. Kom igen. Du kommer inte orka göra lagaren där sen. Utan efter att du har haft upp lite kul får du gå och lägga dig. Du är trött. Du mår bra. Du ska bara behöva få i lite mat i dig. Lite omelett. Det borde vara gott. Eller hur? Du har tränat. Du tränar för fullt. För att din överkropp är lite effed up. Så du måste typ träna den. För att kunna se lite manlig ut. Du får också ha lite mat. Sen får du faktiskt gå och lägga dig. För att när du är klar med allt det där kommer klockan vara ganska mycket. Du ska äta lite mat. Du ska spela lite schack. Vet du vad? Emma kan faktiskt komma och spela schack med dig. Kristina har skrivit klart boken. Yes, det är vår son, men ja. Så efter det där får du gå och sälja den till ett förlag så du kommer få mer pengar för den.
Sen får du gå och sova. Hon är extremt trött. Alltså nej, du behöver inte gå och göra det. Du kan bara gå upp och sova direkt. Sov. Yes, du ska äta lite mat. Sen kan du faktiskt gå på... Okej, inte där kan du gå på toa. Du kan gå på toa här. Städa den där och sen gå och sova. Du ska gå och sova sen. Du ska gå och sova nu. Alltså det går så långt sen för henne. Du sitter och spelar schack. Du försöker få upp din kul. Sådär. Nu har du fått upp din kul. Inte sova ännu, Kristina. Gå och ge ut din bok först. Kom igen, Kristina. Kom igen. Gå snabbare. Oh shit, hon har börjat föda. Yes. Kristina. Föd barn. Kom och föd ditt barn. Yes. Kom igen, Kristina. Kom och föd ditt barn. Jag väntar på det här nu hela episoden. Och nu ska du äntligen få föda. Och vi ska ta ett namn som ni har förslagit. Mm-hmm. Och det här kan bli en rymdvarelse. Eller en halv rymdvarelse. För att pappan var ju en rymdvarelse. Så det här kommer bli väldigt... interesting. Det är en pojke. Och han ska få heta Link. Som ni... oj. Som en av er har föreslagit. För ganska länge sedan, men ja. Vi ska ha stort i också. Hehe. Nej, det blev ett helt vanligt barn. Ja, ja. Här har vi Link. Johansson. Hör du, du ska gå på toa. Använd toa först. Använd toa först. Gå inte lägg dig, använd toa först. Sen får du gå och sova. Så, är ni alla redo till att gå och lägga er barn? Du, gå och sov. Du har en gång att tacka dig. Okej, i så fall så tänkte jag ta avsluta dagens 100 baby challenge här. Om du tyckte om den kan ni gärna klicka på tummen upp. Glöm inte att ge namnförslag och prenumerera, så hörs vi i nästa. Hejdå!